Yahoo har lagt upp webbställen efter ämnesområde och dessutom grupperat dem i underrubriker som jag direkt kan gå in och klicka på. Och det här är också ett sökbart arkiv. Här kan jag gå in på Music till exempel, så kan ni få se hur det ser ut, vilka typer av områden som finns här. Och det är allt möjligt, förstås. Allt ifrån Archives, Trivia, Sound, Software. Faktiskt allt möjligt. Och det här är ett ställe som jag rekommenderar er att lägga in på er egen bokmärkeslista. Jag backar så ska ni få se på någonting annat. Reuters här ska ni få se. De här nyheterna är ju inte riktigt jättefräscha, men på det här sättet så kan man snabbt få dagsfärska nyheter. Så det här stället är ett bra ställe att titta på faktiskt.